2505 ser figuren der, eller grafen. Figuren viser grafen til y er like med 3 opphøyt til x. 3 opphøyt til x. Så bestem y prim 0. Ok. Med hjelp av den ritade tangenten. Så jeg skulle hämta den, så har jag 0 och 1 punkten där, och jag skulle ta den punkten, så får jag 2,5 och 2, 3, 4 och 4. Det är de som är enklast att se för min del i alla fall. Så jag skulle, kan man, det går bra också kanske. Ska vi titta om det kommer gå bra. Så har jag 2,5. Nej, 4. Så tar det här med 1 dividerat med 2,5. Så tar det med 0. Så har vi 3 dividerat med 2,5. Så fick vi 1,2. Ska vi se om det funkar. Här fick jag ju. Men om jag kan ta bort den här. 1,2 fick jag, men om jag tar shift 4 igen så att jag kan kontrollera om jag har gjort rätt, så får jag 3 upphöjt till x är det. Sen kan man tecken när x är 0. Stänger jag den. Så 1,09 fick jag, eller 1,1. Så jag hade inte, så 1,1 fick miniräknare, men vad säger facit? 2505. 1,1 säger den. 4,4 har de använt. Subtraher med 1. Varför 4,4? Aha, de har använt den här. Den där punkten där. Så, 4,4. Okej. Okay. Och sen har de använt 3 istället. Okej. Okay. Och då, ja, det är också okej okay också. De har använt 4,4. Så tar det här med 1. Dividerat med 3. Så tar det med 0. Så har vi 3,4 dividerat med 3. 1,1 fick de. Men 1,2 är inte så långt heller. Så det beror på vilka punkter och hur preciserar man med sina punkter också. Men det är bra att vi har tittat på mina räknare, så har ni 1,1. Så ni kan justera. Ni vet ni hur ni justerar sen. Om ni vet sådana här frågor oftast har sådana intervall, vad är rätt och vad är fel. Så kanske den här blir 1 till 1,2. Så har vi fått. Jag tänker bara så. Så är det med det på nationellt prov. Om det inte är sådana exakta punkter, så har man intervaller som är rätt svar. Så länge de ser att ni har gjort, att du har gjort rätt då. Genomgång. Eller ja. Att du har tänkt rätt. Det är den som är viktigt också.